10 kvar. 5, 4, 3, 2, 1. Start ner till höger 4 plus 30, vänster 4 plus 40. Höger 4, till vänster 4 plus över krön. Till höger 5 över krön, ner 60. Vänster 4 minus halvlång, nyper något. Pass upp kort höger 2, över krön, sten inner. Kort höger 2, sten inner. Här, 80. Vänster 5. 50, höger 3 över krön, öppnar, till litet krön, vänster 3, öppnar över krön, 40. Vänster 5 minus över krön, 40. Höger 5 över krön, 50. Här. Vänster 5 minus över krön, nyper till höger 2 plus över krön, 80. Vänster 4 plus 80. Krön 50, pass upp kort, höger 2 minus, till vänster 2 minus. Till höger 5 minus, 40, höger 5 plus, över krön ner, nyper 4 plus, 60. Nyper 4 plus, till vänster 3 minus, 100. Höger 4 plus, över krön vid lada, halvlång 40. Vänster 5, pass upp, höger 3, över krön, ner, till vänster 3. Höger 3, krön ner, till vänster 3. Höger 2 plus nyper. Vänster 5 minus över krön, i höger 5, krön 80. Vänster 2 plus, sten in, nyper något, 150. Vänster 2 plus här. Pass upp. Pass upp, öppen höger 1 över lyft 100. Höger 1 över lyft. Och lyft igen, omgående vänster 3 plus 50. Här lyft, omgående vänster 3 plus. Vänster 4 minus. Till höger 3 minus 50. Höger 3 minus här. Höger 4 nyper 3 minus, omgående vänster 2 30. Vänster 4 minus, över krön, ner 40. Till höger 4 minus, 80. Höger 4 minus. Vänster 4 minus, 80. Krön 30. Vänster 5 minus, pass upp till kort vänster 3, smalt. Kort vänster 3. Till vänster 5. Till höger 3 minus. Över krön 40. Vänster 3 plus, över krön. Till höger 2 plus, nyper. Vänster 4 över krön 60. Höger 4 minus över krön 100. Två krön till höger 4. Pass upp, vänster 5 minus över lyft, sten inner. Höger 5, pass upp, vänster 2 minus. Vik ytter här. Upp i krön och höger 4 över krön. Höger 4 över krön. Till vänster 4 plus. Pass upp, höger 2 över krön. Ni öppnar över krön. Och krön 50. Vänster 5 minus. Till höger 5 minus. Och vänster 5 minus. Upp 50. Upp. Höger 6 över krön. Till höger 4 plus. Öppnar och nyper. Till höger 4 plus. Öppnar och nyper. Krön upp. Och vänster 6 över krön. Ner till vänster 3 plus. 40. Vänster 4 plus. Över sprätt. Nyper. 60. Höger 5 minus, höger 5 minus igen, till vänster 4 plus, nyper över krön. Nyper över krön, pass upp 50, vänster 2 minus, över krön, ner. Höger 4, halvlång, nyper 3 minus över krön. Vänster 4, över krön, nyper 3 minus, över krön. Nyper 3 minus, över krön, omgående höger 5 minus. Över krön. Till vänster 5, pass upp höger 2 här, räck ytor. Över krön, 100. Vänster 4, lång, över krön, 180. Höger 4 minus, över krön, 200. Höger 4 minus här. Men det bara hålla i. Krön 80.
och krön omgående vänster fyra, sten inner förbi mål. Omgående vänster fyra. Ja.